Fru ordförande, aktieägare och övriga stämmodeltagare. Jag måste ju säga det att det är alltid så roligt att få hälsa alla hjärtligt välkomna till vår stämma. För vi ska absolut ta ett antal beslut här idag. Men stämman ger oss också en väldigt bra möjlighet att beskriva vår verksamhet, vår utveckling och vad vi har för planer för framtiden. Så vi är väldigt, väldigt tacksamma att så många av er vill komma hit och visa ert intresse och engagemang för Axfood. När jag summerar 2023 så får jag ändå ödmjukt konstatera att det är ytterligare ett framgångsrikt år vi lägger bakom oss. Ett år med kraftig tillväxt och ett förbättrat resultat trots att våra produktmarginaler har minskat. Och ett år då vi tagit stora kliv mot en ökad konkurrenskraft genom satsningar inom digitalisering, automation och inte minst vårt kunderbjudande. Under året nådde vi också flera nya milstolpar och växte betydligt snabbare än resten av marknaden. Men låt mig börja att inleda lite grann kring att berätta om vad som vi upplever har skett i vår omvärld. För när jag stod här för ganska exakt ett år sedan så beskrev jag då vad som hade orsakat den här höga inflationen som vi alla nog har känt av. Det var ju effekter från pandemin, ökade råvaror- och energikostnader samt klimatförändringar som påverkade hela utbudet. Hela livsmedelskedjan var drabbade av stora kostnadsökningar och här i Sverige så var vi också lite extra drabbade av den försvagade svenska kronan. På månadsbasis hade vi då en inflation runt 20% i årstakt. Det är ju en historiskt hög nivå. Men glädjande, redan då såg vi ändå att vi började se att priserna på vissa råvaror började minska och sjunka och den pressade situationen för många av våra leverantörer började faktiskt lätta. Och sedan dess så har inflationen mattats av väsentligt. I februari i år var matprisinflationen nere på 1,2%, vilket ju är under det historiskt mer normala nivån som har legat runt 2%. Och det är ändå lite viktigt att man har med sig det här perspektivet att samtidigt som vi har haft en hög inflation de senaste par åren så har vi under många år dessförinnan haft en låg prisökningstakt på mat. Och stundtals inom åren faktiskt haft deflation, det vill säga sjunkande matpriser. Men med det kraftiga inflationstryck vi upplevt nu under 2022 och 2023 så har konsumenterna avsevärt ändrat sitt köpbeteende. Prisvärde och lågpris har nog aldrig varit viktigare och konkurrensen mellan butikskedjorna har varit och är fortsatt stenhård. Dessutom har lönsamheten under den här perioden minskat för branschen som helhet. Delvis då på grund av kostnadsökningar från tidigare led i värdekedjan som inte fullt ut förts ut till våra konsumenter. Men också på grund av kostnadsökningar i vår del av verksamheten, både med väsentligt ökade hyror och personalkostnader. Branschen har helt enkelt inte kompenserat sig för det kostnadstryck som uppstått i spåren av den här höga inflationen. Och enligt Statistiska centralbyrån, SCB, så mer än halverades lönsamheten inom dagligvaruhandeln till ungefär 2% under det första halvåret 2023. Och de här nya köpbeteenden som vi sett, det ställer ju väldigt tydliga krav på oss som dagligvaruaktör att ständigt utveckla och anpassa våra erbjudanden. Det är något som vi har behövt vänja oss vid de senaste åren och jag kan konstatera ändå att vår modell och vår struktur även i år visar sig vara en stor tillgång. För genom vår bolagsfamilj, och jag tror och jag hoppas att många av er idag känner igen den, så har vi en bredd som är svårslagen och dessutom en samverkan som ger en tydlig skala och en tydlig effektivitet genom Dagab och Axfood IT i bakomliggande led. Det är genom våra koncepts olikheter som vi kan göra skillnad och ta tillvara på de möjligheterna som konsumenterna har och deras olika behov. Vi kan möta kunder som vill ha lågpris på Willys och Eurocash. Samtidigt som Hemköp ger inspiration till matglädje och erbjuder prisvärda måltidslösningar och hållbara val. Och genom Snabbgross och Urban Deli möter vi kunder inom café- och restaurangmarknaden. Jag vill nog påstå att vår modell som vi byggt upp under många år är en av orsakerna till att vi trots en utmanande omvärld växer och stärker vår position.
Men hur har det då gått för oss det senaste året? Ja, ni kommer nu se några nyckeltal från förra året, 2023. Vår tillväxt var hela dryga 10%, vilket gör att vår nettoomsättning uppgick till ungefär 81 miljarder kronor. Och med en betydande kundtillströmning kunde vi också öka det justerade rörelseresultatet till cirka 3,6 miljarder. Vi har en stor räckvidd runt om i Sverige och varje vecka möter våra drygt 13 000 årsanställda medarbetare över 5 miljoner kunder i våra 337 egenägda butiker, våra 266 handläggarbutiker och e-handel. Men vår utveckling under året som gått, det är ändå en fortsättning på den trend som pågått en tid. För många år har vi haft en fin och kontinuerlig tillväxt i både nettoomsättning och i vårt resultat. Och tittar man under de senaste 10 åren så har vår genomsnittliga årliga tillväxttakt i nettoomsättning varit 8% och motsvarande siffra för justerade resultatet per aktie uppgår till 10%. Men om vi då tar oss tillbaka till året som gått så hade vi då en kraftig tillväxt i vår detaljhandelsomsättning på ungefär dryga 14%. Den var dubbelt så hög som resten av marknaden. Jag vill påstå att det är ett väldigt fint kvitto på att våra kunder verkligen uppskattar de koncepten och det erbjudandet vi har och vi kommer med till marknaden. Och tittar man även över en 2-årsperiod så växer vi dubbelt så mycket som marknaden, vilket ni hoppningsvis ser på grafen bakom mig. Vi har växt med 28% mot marknadens 14%. Och ser man till e-handeln så presterar vi även där bättre än marknaden och vi har en tydlig, stark digital närvaro med en e-handelsandel som är högre än den andelen vi har på totalmarknaden. Och hur har det då gått för våra respektive butikskedjor? Låt mig börja med att prata lite kort om dem och börja med vår största kedja, Willys. Vi har moderna butiker, vi har ett brett sortiment och en ambition att erbjuda Sveriges billigaste matkasse. Där i har Willys en unik position. Tillväxten under förra året får vi nog säga var exceptionell som ni kan se bakom mig. Det är verkligen tydligt att kunderna uppskattar vårt koncept, såväl det som har varit kunder tidigare men också alla nya som nu har tillkommit under året. För under det här året har ökningstakten av nya medlemmar i vårt lojalitetsprogram Willys Plus varit betydligt högre än förut. Periodvis har vi till och med sett en dubbelt så hög ökningstakt till nya medlemmar och vi är nu totalt uppe i 3,6 miljoner medlemmar i vårt medlemsprogram på Willys. Willys är idag Sveriges mest rekommenderade dagligvaruhandelskedja och har ett starkt varumärke, en hög kundlojalitet både i butik och e-handel och jag skulle säga att det är en fantastisk utgångspunkt att bygga vidare på. Men även Hemköp har haft en mycket fin utveckling. Och Hemköps tillväxt under året den var inte bara högre än tillväxten inom marknadssegmentet traditionellt livs som de är representerade inom. Den var till och med högre än marknadens tillväxt totalt sett. Och med tanke på att det har varit just ett år med prisvärde som har varit viktigast för våra svenska konsumenter så är tillväxten, tycker jag, ett väldigt fint kvitto på att Hemköp verkligen har ett konkurrenskraftigt priserbjudande. Men också ett erbjudande med fokus på inspiration och matglädje samt en hög moderniseringstakt i våra butiker. Och dessutom stärks Hemköps hållbarhetsposition kontinuerligt. Vi har också Tempo som ingår i rörelsesegmentet Hemköp. Och Tempo har dock haft en lite mer utmanande situation det här året med en lägre tillväxttakt. Men det är inte något som är helt unikt för Tempo på något sätt utan det är egentligen helt i linje med hur mindre butiker har utvecklats i Sverige under det här året. Om vi då går vidare på Snabbgross, för trots att Snabbgross har varit på en något svagare marknad så har deras satsningar på prisvärt och flexibelt erbjudande skapat en väldigt fin tillväxt även under det här året. Och vi har tagit tydliga marknadsandelar. Och dessutom så expanderade det medlemsbaserade konsumentkonceptet Snabbgross Club till fler butiker under året där man kan handla stora förpackningar ur ett restaurangsortiment även som konsument. Har ni inte provat det så gör det ett försök. Aktivitetsnivån på Dagab, vårt logistik- och inköpsbolag, har varit väldigt hög under det senaste året och 2023 var heller inget undantag.
Samtidigt som får vi säga, Dagab har gett service till sina tusentals kunder. Man har parerat utmaningar kring varuförsörjning och sortiment och genomfört tusentals leverantörsförhandlingar. Så har man också gjort stora strukturella förändringar genom stora kliv inom framtidens logistik. Jag ska komma tillbaka lite grann mer till den delen lite senare i min presentation. Men i vår bolagsfamilj så har vi också våra innovativa utvecklingsbolag som ger långsiktig tillväxtpotential och stärker också vårt totala kunderbjudande. Och låt mig bara kort nämna några ord om dem. Nätapoteket Apohem, det är Sveriges snabbaste apotek just nu, såväl totalt som på nätet. Och har därmed tagit tydliga marknadsandelar. Med sitt fokus på hälsa och inspiration så utmanar man verkligen de traditionella aktörerna på marknaden. Och matkassebolaget Middagsfrid arbetar vidare med sitt nya koncept och visar också på en väldigt fin utveckling. Samtidigt som fokus och fokuseringen på vår restaurangkedja Urban Deli har varit att navigera i en något mer utmanande marknad och kombinera en då spännande matupplevelser med prisvärde. Och det renodlade e-handelsaktören Mathem, där Axfood har en mindre ägarandel, har haft en utmanande tid med takt i linje får vi säga med den svaga utvecklingen på e-handeln generellt. Men genom samgåendet nu med det norska e-handelsbolaget Oda så stärks konkurrenskraften och tillsammans kan bolaget skapa värdefulla synergier. Men låt mig nu lämna utvecklingen i våra bolag. För parallellt med att hantera skiften i efterfrågan och de allt större förändliga kundbeteenden fortsätter vi arbetet att stärka vår koncern på lite längre sikt. Våra aktiviteter de kretsar kring 3 fokusområden som bemöter också de trenderna vi ser på marknaden. Och som jag nämnde förut så kan vi konstatera att konsumenternas fokus på prisvärde och lågpris det har nog aldrig varit större. Och det är tydligt att den här trenden är kvar för att stanna. Och här finns det såklart en stor potential för oss, inte minst med Willys som är den ledande aktören inom det här segmentet i branschen. Digitalisering och automation skapar möjligheter till ökad effektivitet och stärker också vårt kunderbjudande. Området är ju under väldigt snabb utveckling och artificiell intelligens tar en allt större del i de flesta av våra kärnprocesser parallellt med att vi också tittar på exploativa nya möjligheter. Vi har satsat mycket på de här områdena och jag skulle nog påstå att det är en stor anledning till också att vi har haft den här utvecklingen. Men samtidigt som vi gör fokus på att leverera prisvärd, bra och hållbar mat här och nu och utveckla vår verksamhet för ökad effektivitet så arbetar vi också lika intensivt med de allra mest långsiktiga utmaningarna. Vi har en ambitiös och bred agenda inom hållbarhet och hälsa och jag ska också återkomma ännu lite mer kring vad är det vi gör inom det här området. Men under året så har vi haft en hög etableringstakt med nya butiker. Det är nog bland den högsta vi har haft och vi har haft stärkt vår närvaro runt om i hela Sverige. Vi har dessutom ökat tempot med att modernisera hela vårt butiksnät. Men den mest omfattande framtidssatsningen det senaste året har ändå varit utvecklingen av vår framtida lagerstruktur. Efter flera år av planering, byggnation och installation kunde vi i början av 2023 ta vårt nya högautomatiserade logistikcenter i Bålsta i drift. Det var en väldigt fin milstolpe för vår del. Logistikcentret det representerar ju ett helt nytt sätt att bedriva lager- och logistikverksamhet och kommer över tid skapa väldigt tydlig konkurrenskraft för Axfood och våra kunder. Upprampningen den har skett gradvis. Och det har kanske inte undgått någon att vi har haft några utmaningar i början på den här upprampningen. Men nu är vi i en bra fas för att färdigställa den här anläggningen under det här året. Samtidigt som planeringen av det nya höglagret i Göteborg det pågår för fullt. Och det nya frukt- och gröntlagret i Landskrona. Där tog vi faktiskt alldeles nyligen vår automationsanläggning i drift. Inom IT-området pågår ytterligare omfattande utvecklingsprojekt. Nu såg några på filmen hoppas jag och gav märke till det innan kring där utveckling av nya verktyg för att både planera och optimera priser, sortiment och kampanjer. Och vi har dessutom ett stort fokus
på att förbättra arbetssättet i våra butiker för att just helt enkelt förenkla driften för många av våra tusentals medarbetare. Men låt mig nu komma tillbaka till de viktiga hållbarhetsfrågorna som är närvarande inom alla delar i Axfood. Vi vill utmana och vi utmanar och vi visar vägen för att minska matens miljöpåverkan i den värdekedjan vi är en del utav. Och under året som gått så har vi fortsatt att ta många viktiga steg. Att fortsätta utveckla produktsortimentet, det är ett högt prioriterat område och vi lägger stor vikt till att guida konsumenterna till mer hållbara och hälsosamma val. Vi har också fortsatt att verka för att minska vår påverkan för den biologiska mångfalden, minimera matsvinnet och tagit kliv inom arbetet med jämställdhet, inkludering och mångfald. Men också nämna som ett led i arbetet med att minska vår klimatpåverkan så har vi arbetat med flera stora solcellssatsningar. Utöver driftsättningen av Sveriges största takbaserade solcellsanläggning i Bålsta och en stor solcellsanläggning på det nya frukt- och gröntlagret i Landskrona byggs nu också Sveriges största markbaserade solcellspark i Hallstavik. I tillägg till det så bidrar vi också till den gröna omställningen även genom att öka andelen av fossilfria transporter. Och vi har nyligen i styrelsen fattat ett beslut att under en 2-årsperiod ska vi ställa om till att använda förnyelsebara drivmedel och el i såväl våra egna som inhyrda lastbilar för transporter mellan lager och butik. Och här skulle vi gärna vilja se att resterande branschen faktiskt också följer efter. Innan jag summerar min presentation så vill jag ändå lyfta fram vår starka finansiella ställning och goda soliditet. Vår affärsmodell skapar stabilt kassaflöde och vi har en mycket låg belåningsgrad. Det ger oss flexibilitet, det ger oss handlingsutrymme att agera för att stärka vår konkurrenskraft. Vi har under några år gjort stora investeringar och utöver att investera för att stärka vår underliggande verksamhet har vi satsat på vår nya logistikplattform och vi har gjort förvärv som stärker oss på sikt. Och genom åren har vår utveckling gett värde till våra kunder såväl som en fin avkastning till våra aktieägare. Med vår starka finansiella ställning finns utrymme att öka utdelningen även i år. Och styrelsens förslag är att till stämman här idag det är att ge en utdelning på 8,50 per aktie. Nu ska jag summera. Vi lägger ytterligare ett starkt år bakom oss i en utmanande tid för många hushåll. Och i den här tiden har allt fler kommit att uppskatta vårt erbjudande och samtliga av våra koncept har faktiskt stärkt sin marknadsposition. Men vi verkar också i en marknad och bransch som går igenom stora förändringar och det gäller ju för oss helt enkelt att utveckla oss vidare, något vi har en tydlig plan för. Men nu ska jag avrunda min presentation, men det är faktiskt också att mot slutet ska jag också avrunda min vd-tid här på Axfood efter då nästan 8 fina år. Men jag kan lova er att mitt engagemang och intresse för Axfood och bolagets utveckling det är grundmurat och kommer naturligtvis att finnas kvar. Och innan det så har vi faktiskt ett spännande år kvar, inte minst för min del. Och vi har gjort stora satsningar som jag tror kommer bära frukt under många år. Vi ska bygga vidare på våra styrkor. Vi ska utmana oss själva och det är så vi ska lyckas även framgent. Att fortsätta leverera långsiktig lönsam tillväxt som kommer att skapa mer livskvalitet för alla. Så låt mig avsluta med att tacka alla kunder som gett oss sitt förtroende och inte minst till alla medarbetare som har gjort ett fantastiskt arbete under det här året. Och till er aktieägare så vill jag rikta ett stort tack för förtroendet att få utveckla Axfood vidare till en ledande position inom prisvärd, bra och hållbar mat. Tack så mycket.